Tja! Här kommer svar på ytterligare en liten tittarfråga. Det var en spelare som mejlade mig och frågade: Niklas, hur blir jag en riktigt, riktigt bra målskytt? Ja, som vanligt, det beror ju lite grann på. Givetvis vilken typ av fotboll man som lag spelar och vilken roll man har i det laget. Men låt oss ta tre klassiska liksom målskyttsroller. Är man en klassisk forward i tvåmannaanfall till exempel, eller som spelar med ganska lågt, man spelar på mycket omställning, ja, men det kräver ju det vissa egenskaper, som att man behöver vara, oftast vara snabb, man kanske behöver vara duktig på att dribbla, man ska ha ett bra skott och man ska vara duktig på att hantera frilägen, det vill säga i god tid börja flytta bollen i sidled eller i god tid sätta bollen på sidan av målvakten. Det är viktiga egenskaper om man spelar som en klassisk forward i en 4-4-2 till exempel. Men är det så att man spelar som en klassisk nia, en klassisk striker i en 4-3-3? Ja, men det är ganska annorlunda egenskaper. Ofta ska du vara duktig på huvudet, du ska vara duktig på att hela tiden ligga rätt i boxen, inte delta kanske så mycket i spelet i övrigt, utan hela tiden ligga och med rätt timing komma in i boxen för att mera styra in bollen i mål. Klassisk nia-roll. Eller spelar du som en falsk nia som droppar ur, jobbar mycket i inre korridoren tillsammans med en winger och en åtta för att kombinera eller dribbla dig fram. Ha ett ganska snabbt och rappt skott och skjuta både lågt på första eller lågt mellan benen och så vidare. Det är helt andra egenskaper för att bli en riktigt bra målskytt. Så återigen, det beror på lite grann vilken roll man har för att man ska bli en riktigt bra målskytt. Men om vi ska generalisera lite grann då, vad är det för egenskaper i princip alla stora målskyttar brukar ha? Ja, det absolut viktigaste är att man är med rätt timing i boxen. Det vill säga den gyllene zonen strax utanför stolparna och eller målområdet, ut ovanför liksom straffpunkten. Där görs de allra flesta målen. Så är man inte där med rätt timing, ja, men då gör man inga mål. Så i boxen, super, super viktigt, en förutsättning. Sen att man är där under rörelse, att man inte blir stillastående i boxen, utan hela tiden är under rörelse för att komma in framför eller droppa ut för att skapa yta för att bollen ska kunna droppa ner eller komma in så att du kan styra dit den. Under rörelse, framför oftast. Och sen att vara smart, använda de stora ytorna på kroppen, det vill säga panna, bredsida, bröstkorg, lår. Använd de stora ytorna på kroppen, inte tårna, undvik vristskotten för det är så lätt att det blir snett och kantigt då. För att du ska kunna styra in bollen i mål. Och helst då även mot bortre stolpen. För där finns nästan alltid de största hålen att göra mål i. Och är det så att man inte får dit bollen i bortre stolpen, så sannolikheten att det blir en retur, så kommer dina kompisar i ditt lag med mycket större sannolikhet kunna göra mål på returen. Till skillnad mot för om du styr eller skjuter på första stolpen. Där går nästan alla returer ut till hörna i bästa fall. Men det är väldigt sällan det blir mål på returer, på skott eller styrningar på första stolpen. Så ska du bli en riktigt bra målskytt, se till att vara i boxen med rätt timing, under rörelse. Använd de stora ytorna på kroppen för att styra in bollen i bortre stolpen. Då lovar jag, då kommer du bli en riktigt, riktigt bra målskytt.